Välkomna till geovloggen. Idag är vi ute i skogen i ett naturreservat i Åtvidabergs kommun. Vegala naturreservat heter det. På grund av väldigt många nedfallna träd så har det här naturreservatet förändrats väldigt mycket. Det finns knappt några stigar kvar och vi kommer plöja igenom svår terräng. Krypa under träd och klättra över träd. Det kommer bli en rejäl utmaning och det kommer vi få hänga med på idag. Nu gasar vi på, rakt in i skogen och var beredd på ett riktigt tufft äventyr. Nu kör vi! Här har verkligen skogen tagit tillbaka den här vandringsleden. En nedfallna träd i mängder som man får kliva över. Den enda hjälpen man har är den orangea markeringen. Och försöka på något sätt ta sikte på. Sen kan man ju använda sig såklart av geocaching-kartan för att ta sig framåt. Men det här var inte enkelt. Det finns ingen stig. På några få ställen finns det stigar, men annars har liksom skogen tagit över och träden har fallit. Jag har 70 meter kvar till cachen. En traditionell 2-3, så ska vi upp på ett berg. Frågan är åt det här hållet. Det kommer bli tufft. Nej. Det här var jobbigt. 48 meter kvar. Åh herregud, vilket berg. Där upp ska vi. Där ser jag en orange markering. Jag orkar inte. Har någon ledtråd? Fallen. Är det träd kanske? Jag tror det. Här ser ett fallen träd, kan det vara det? Vad är jag kvar? Ja, det är ändå 14 meter kvar. Så ska jag upp eller ska jag ner eller ska jag vidare? Det borde ju vara det trädet. Ja, men jag har ju ändå en 14 meter kvar. Och det är jävligt brant här, det är halt. Jag tror jag ska upp ännu högre, vet ni. Upp här. Där uppe ser jag något träd som har ramlat. Det är träden. Där, jag ser den. Oh. Ja! Och den fick vi kämpa för. Oj. Där har vi en 2 minuter. Här har vi nog kommit till toppen på den här vandringsleden. Man har utsikt över skogen här. Egentligen inte så mycket att se, det är dimmigt idag.
Nu ska vi se om jag kan ta mig tillbaka till stigen. Där nere är den orange markeringen. Och sen ska vi fortsätta in i skogen åt det här hållet. Vart ska jag? På vilket håll? Jag känner mig vilse. Det är jättehållt där också. Det var ett tufft terräng där. Ja men seriöst. Vart är jag? Vart ska jag? Stigen har jag där oss. Jag går på. Ja visst är fasen. Här är någon slags stig. Men det är inte den jag ska på. Jag ska vidare här. Jag tror jag har gått upp på ett berg som jag inte behövde gå upp på. Ja, vi hittar tillbaka till stigen. Jag är jättetrött. Jag tror jag tar mig en frukt och samlar kraft. Och sen ska vi fortsätta ännu längre in i skogen åt det här hållet. Kämpa på. Ja, ni ser ju, det här är inte lätt terräng att ta sig igenom. Det är under träd och det är över träd. Alltså jag vet inte hur jag ska ta mig fram. Där har vi stigen och sen går den bort där, men det syns ju liksom ingen stig att gå på. Jag halkar. Nu ska vi se om vi är framme snart vid nästa cache. Nu är vi på stigen igen i alla fall. Nu är vi, titta, vi är framme nu, 20 meter. Avbruten stam är ledtråden. Men vi kan gå i den här hållet kanske. Det där är en avbruten stam, vi kollar in den. Inget där. Nej. Jag har för sig 20 meter kvar i den riktningen. Här då. Nej. Här ser ni kraften på träd som har gått av. Det är liksom rejält. Det ser ut som det här liksom inte var så länge sedan det hände heller. Kan vi vara den här stammen här borta då? Nej. Nu har jag gått för långt. Nu är jag 30 meter fel. Alltså vart kan det vara? Här har jag 4 meter. Här är en avbruten. Där borta tittar vi på de andra. Men de ser ut att vara liksom ganska nya som är där. Här har vi en äldre. Titta på den. Haha, här hängde den ju. Ja, det här var inte lätt. Fan, det här är kämpigt. Här har vi stigen. Ja, det finns ingen stig kvar. Herregud, jag ska ta mig igenom det här. Jag har 87 meter kvar till cachen. Shit. Det här är nog det tuffaste jag gjort inom geocaching. Det är sådan terräng alltså. Det får ju klättra och krypa.
Det tog mig 10 minuter att gå 100 meter. Det är galet. Men nu är vi framme vid cachen i alla fall. 0,5 meter ifrån mig, men jag ser inget. Bruten stam även här. Kan det vara den här? Nej, kan det vara den här? Där låg den på backen. Jag tror man hinner andas lite medan man loggar cacherna. Ja, då är det bara att ladda om då på nästa. Ja, 260 meter kvar till nästa i den riktningen. Kommer också bli en rejäl utmaning. Bäst vi trampar på innan mörkret kommer, för att jag vill inte ha kvar den här skogen när det blir mörkt. Då vet jag inte om jag kommer ut härifrån levande. Jaha, nu är ju stigmarkering och allting bort också. Det här ska vi ta oss igenom. Och här har vi en stig. Det gäller att passa på när man hittar en stigen och går på den en stund. Sen så blir det terräng igen. Men försvann den under det här trädet. Och ingen markering. Där är skyltar i alla fall. Då ska vi häråt. Ja, då har vi kommit fram till nästa cache då. Som är 14 meter från mig. Det gäller att se var man sätter fötterna, för det är hålrum lite här och där. Jag står och tittar efter en träd. Älgetråden. Hur många träd finns det här, ser ni? Det var en taskig ledtråd. Det har 8 meter i den riktningen. Haha, där var den ju. Ja, då skulle jag nog vilja påstå att koordinaterna på den här var helt okej. Får vi andas lite innan vi fortsätter. Vi börjar närma oss slutet. Det är inte mycket kvar på den här rundan nu. Kämpar man sig igenom den här rundan så kommer man komma fram till ett vindskydd vid en sjö. Här kan man tända upp en brasa och ta det lugnt en stund när man återvänder tillbaka till bilen. Jaha, då är det bara att ta ut en riktning. Och den har vi, ja, åt det där hållet. Där borta ser ni sjön i horisonten. Det är dit vi ska. Men vi är också på en kulle och det är stupa lite här. Men det är bara att ta sig fram. Det börjar mörkna också, jag börjar bli lite orolig för det. Sista etappen. Vi ska ner till vindskyddet där nere. Ja, vi tog oss ner till vindskyddet. Fy satan vad kämpigt det har varit. Här ska vi lösa en multi innan vi avslutar för dagen. På en skylt ovanför ingången till vindskyddet står det Långviken. Z. Där ska man hitta siffror. Vi går och tittar. Här är skylten. Här ska man räkna ut koordinaterna till slutet på multin. Så en kvar så ska vi ta er dit. Ska vi se. Z plus 6119. Japp, vi räknar på. Nu har jag räknat klart. Vi ska ta oss till slutet. Och vi ska ta oss sen vidare tillbaka till bilen. För nu är jag trött och vill åka hem. Dyngsur är jag också. Blöta grenar och träd och allt annat skit. Usch. Vi går häråt. Över sten.
över berg. Jag tror jag ser något. Kan vara glass, men det kan också vara en cache. Det är inte bara loggboken, det är en inköpslista. Drickar till pojkarna, radio, paket, majelden, tobak. Så har vi tittat på denna galna äventyr. Det har varit skitjobbigt. Konditionen är inte vad den har varit. Får jag helt enkelt förbättra på. Glöm inte att prenumerera, gilla och dela. Nu ska jag lägga tillbaka den här glassbyttan. Vi hörs snart igen. Hej då!